alltså. Det blir nog svårt. Och då väljer jag någon helt enkelt. Ska vi se här då. Hej! Vad heter du? Jag heter dig. Vad heter du? Full Abbo. Full. Ingela. Nej, kom och se mig, Ingela! Kom igen, Ingela! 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 Vad sa du? Ja, kom vi henne. Ja, det var en. Oj, det kan vara barn också. Nu ska vi gå. Varsågod och sitt. Har du förhållit det här till mig? Ja, Ingela. Du behöver två stycken. Ja, nu ska det bli lite tävling. Är det tävling? Ja, jag har inte det. Vad heter du? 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 Vad Hur många? Vill du kan du gå?